släppa filmen. Så. Hej! Du sitter hos Batmans kompis. Ja. Här lilla Batman. Och vem är du då? Stora Batman och lilla Batman. Vem är jag då? Batmans kompis. Det är kattmommen. Det är Catwoman, ja. Vem är det då? Farmor. Men vad heter de då? De heter... Kattfarmor. Henrik! Kattfarmor. Henrik. Kattfarfar. Nej, det är farfar. Batmanfarfar. Ja. Gubben. De här är Batman och lilla Batman, stora Batman och Batmans kompis. Kan prata med honom bara. Vi skrattar här. Och stora Batman och lilla Så gör Batman. man. Lilla Batman. Lilla Batman. Och kattmommen. Lilla Batman. Han är sådär med huvudet. Han ligger lite liggande Ja, lite liggande. här, men han försökte liksom lyfta upp huvudet tillsammans med ryggen lite grann. Jaha. Börjar bli starkt va? Ja. Sådär. Han är sådär också. Ja. Det var... Oj, han Lilla Henrik. på mina händer. Ja. Vad det finger? Han gör på mina Batman-händerna. Han har typiskt en form på huvudet här. Sån här mask. Här har en mask på sig också. Lilla Henrik. Penguin har stor mage. Pingvin, ja. Ja, han har stor mage. Ja. Ja, han är dum. Pingvin är dum, ja. Joker är också dum. Joker är också dum. Jaha. Ja. Joker var en röd gubbe va? Eller? Nej, Är det Batman? Nej. Är det inte. Batman som är Batman? Jaha, nej men igår såg vi någonting i ett annat program där en rymdgubbe heter Joker. Och han har masken. Ja. Hon har också. Lilla Ja, Henrik. de är snälla båda två. Och den där Comflix. Cornflakes. Den där har vi. Den, har vi. Ja, den ville jag ge dig i morse. Du sa att du inte tyckte om den. Ja, Man du. brukar blanda cornflakes och brownflakes. Med fil eller mjölk. Mjölk. Jag sa till mamma, jag vill blanda Robert äter en lilla, vad heter såna här choklad, såna här små. Vet du, mindre såna här yoghurt. Nej, men han åt macka och ägg och Ja, det går. den har ätit korv och Fått lite snask och sprayt. smörgås. Ja, stora Batman är där nu. Här stora Batman. Här är det stora lilla Batman. Här är det lilla Batman. En nebulisator. Vad heter den? Det lilla Batman. Nebulisator. Vad är det lilla Batman? Vad är det lilla Batman? Sätt en Vad nebulisator. är det lilla Batman? Nebulisator. Varför vet man Vad är det nebulisator? lilla Batman? Han har också mask. Ja. Lilla Batman ska gå till farmor. Ska gå till Ska lilla farmor. Batman? Han har också mask. Han hade också masken. Lilla Batman har också mask. Lilla Batman har Lilla också Batman, ska Stora lilla Batman Batman har komma? också mask. Lilla Jag har Batman. mask i lillebrors huvud. Det är stora Batman. Det är stora Batman som gör det i huvudet. Men med det som var på huvudet. Det är Han har blivit magrare i kinderna också nu än när han var. Det var många. Lilla Henrik. Lilla Batman. Eller? 9. De nebulisator. De går Jag såg lille Batman gråta. Äta 9. Jag tror de har lika färg på ögonen. Det är det Ja, han är Mjölken redan behåller. Oj, vad sömnigt på det. Jag har plockat Henrik. Henrik, lilla gubben. lilla rundgubben. Lilla rymdgubben. Ja. Här lilla Tittade rundgubben. du på Thunderbirds igår? Tittade du på det, Alexander? Va? Här lilla Thunderbird. Jaha, lilla Thunderbird. Och här stora Thunderbird. Henrik. Här lilla. Var är mamma? Var är mamma? Här lilla Thunderbird. Här lilla. Mm. Det var kameras 3. Var det?
i mitten. Så selv en person, hvis der er hul, så er der mindst 2 personer. Så gør jeg situationen anderledes. Og det er, om man får en spændende opgift til, hvad kan stimulere folk til at udvide ganske tyst, uden teori, men i en arbejdsproces. Og vi skal diskutere, vi skal afrunde bagefter. Da waren wir eingeladen aber im Deutschen Kulturinstitut. Das Kastanie. Das war im Mai. Nein, so Altså Manfreds kunde, der er skolen, men Vil du helst? Eller det er i hvert fald i forbindelse med. Peaaegu alati unustan ära. Sillä perhemehega, ma ei ole enam nagu koer oma peremehe No see on umbes sama asi. jalgade juures. Et sa ütled, et jah, täpselt, see on sama asi. et ma olen nagu ketikoer umbes. Sa said impulssi väljas. Või teine koer tuli ka nägid seda? Ei, ma nägin seda mustvalget koera. Teise koera peremehega ma vestlesin tegelikult saksa keeles. Esimese rea ma kirjutasin, et koer käib peremehe kõrval, aga siis viimases siis ma olin nii palju teisi asju näinud ja siis kirjutasin, ma enam ei käi kui koer peremehe kõrval. Aga Jen tõlgitab seda kohe, et ma enam ei käi tema kõrval. Han opponerar mot mina grejer, men det ger mig mycket på det. Utan att jag har snabba drag. Han tycker att det är bara grundfärger, men jag säger att det här ska vara så om jag tycker att och då tycker jag, men ska du inte... Du behärskar färgen mycket bättre än han, för att på hans tavlor så blir det väldigt hårt i färgen. Det är där som hans största... Stargazer heter den där blomman. Då kan jag säga dig helt Stargazer. du ligger kilometer före honom i din konst. Ja. Det gör du. Därför har du fått 3 pador. Ja kolmas korda elagu, elagu, elagu. Ja 1000 korda elagu, elagu, elagu. Ja klassen koko, galagu, galagu, kling, kling. Se oli kõige parem, mis te olete laulnud. See oli kõige parem. Ma mõtlesin ka seda. Laula siis. Maligayang bati, maligayang bati sa'yo, maligayang bati. Jag må leva. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100 år. Jag ska försöka i alla Och ett bifalligt leve. lever för mamma, hon lever. Hurra, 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 hurra! Skedar. Hur många är det? Någon som vet? Skedar. 12 av varje. 3 sorters skedar. Vad är det för märke? I skedar har vi 16. Eller kaffeskedar. Ta ett kort av mamma. Det trodde du aldrig du skulle få, va? Det trodde
jag aldrig. Pappa skulle ha glömt att nämna. Jag tänkte då kan ni använda dem nu, de är teskedar och Titta sådär. upp nu, Helga. Varför det? Va? Fin den här. Fin kavajen du förresten. Jag visste Visst blev den sitter så bra. Det faller ju precis som Titta det upp ska. igen. Du hade fixat till den på slutet eller? Tack. Jag tar den. Hon har bandspelare, jag är klar. Jag cyklar varje dag till Det blir konsert. Jag hör det. Pianot är stämt. Tycker jag ska gå in. Så spillde jag den. Jag tror inte, kavajen blir inget kvar. Ställer upp bröd Vad på ska jag göra nu samma. då? Ska jag ställa tillbaka den här? Ja, skölja. Ja, vi ska sätta i nytt nu. Rätt Lia kommer igen. Ja, Lia! ja det ugnar dig. Sinun abi on vaja nainen jaksa kohvi tässä. Tästä kohvikannan. Säg det med det, vad tror du om det? Finns det någon chans? Finns det något hopp? Att vadå? Till dig? Oj, farmor. Hej farmor, hej. Födelsedagsbarnet. Till. I all ära. Det är bara bra. Det är för Donna som står. Vad är du här Alexander? Hjälper Elia? Jag skulle tvätta. Jag vill ha kontroll. Kontroll? Kontroll. Jag vill ha kontrollen. Oj, oj, oj. Kolla Jag vill det ha här. kontroll. Titta vilken Kontroll böna till här. vad? Försvinn. Kolla. Kuidas see lahti tehakse üle? See on saks. Klippa av. Peab klippa av. Ma saan olla filmist niimoodi. Sinun väikse Aga ma ei ole vist selle ema emale küll tere ütelnud. Tema räägib rootsi. Lilja võib panna kokku üksteisega siin, va? Ma tean, uusid tavaliselt ei teiste. Täna vaata, mina olin päris õnnelik, et ei olnud seda rohuliikumist. Me ei ole nii palju kasvatatud, siis ei ole ka. Selles ei ole küll, aga lõpuks läks nii, et... Tänan. Utrikesdepartementet. Kommer lammen. Oi ja, aitäh. No tema ka teeb ühte pilti. Liia? No nii, soovin sulle siis õnne. Ja Sama peale ütle, mis sul ütleb, ta saab aga lähme edasi ikka ja lähme. Anna pake kööki ja sul ongi. Helga tulee ka. Aga siin on. Kirjanikuna ja inimesena ikka sama tubli, kui sa olnud oled. Aitäh. Siin kohale jõudnud tervitavad sind väikese lillekimbuga. Sellel on värs ka juures, nagu peab ikka olema. Ma olen selle värsi ette, me oleme kõik alla kirjutanud sellele nii, et kui nukralt tuikab sinu põu ja oled kulutanud kõik jõu, nii kõrgelt ähvardab sind kõu, ei aita kavalus, ei nõu on väikse tähega. Siis tröösti sulle annab vist, kui rüüpad veini pudelist, palun. Oi, kindlasti. Aitäh, aitäh. Eesti keeles see muu. Tervist. Ma usun, et Uppsala ühendatud koor laulab. Me oleme rohkem kirjutajad kui lauljad. Det finns en bricka extra där såg jag i. Ma hindan head mõtted. Ennou maalit olid igatahes. Kas sa pöörad ka natuke siiapoole? Ma võtan teid kolme. Helga. Ma ei ole sama kampusel. Siiapoole. Tähendab, mul on nii, kui ta tahab, siis ta lööb välja. Det går förbi det snart.
kökspersonalen jobbar. Mhm. Vad gör du då? Vad gör du? Ja. Oli Mattilakin kanssa paistatna, kun mä elän siellä. Aika tarve on sellainen mies, että se pitää harvaa. Olen ikka 3 nädalaa sellaista. Kaikki sanotkin. Arvoi sanoa. Mä pidin nyt tämä, että oli vähän Kas se on sulle päritud? Se on minun isa korter, tähendab. See niisugune ostu... Heipä teid! Hei hei! No Alexander. Härlig färg. Kolmas käsi kävelypöydässä. No, kuidas on läinud? Joo, lähevästi. Hej! Jag har hela tiden. Är du det? Ja, då är vi nästan grannar där. Jag sa, jag har ju jättemånga. Det kommer jag ihåg när jag skulle, eller hade vi börjat ett tag när personalen... No jag tänker, ja. Kökspersonalen vill naturligtvis. Man kan här. Det kan god aika teillä on teissä smakeja siis. Någon gäst är redan bort. Det börjar surra. Ja, det är som det ska vara. Ska bara lägga undan Han har öppnat posten nyss. Ja. Nej, kom se. Bra. Jag hade kampalas. Hälsa på världen först. Ja, det får vi göra. Där är du. Ära riktigt se. Det var roligt att ni kom. Vad fint väder ni har ordnat och vackert var det. Jag har beställt oss för det här. Jag förstår det. Ja, det var verkligen väldigt fint. Det är riktigt skönt att gå här ute och titta på. Mycket bra. Lite De har en sådana som ska vattnas. Jag förstår det. Så vi tänkte oss att det skulle vara rimligt. Ja. Det ser jag väl inte. Men det var så gott där. Han är väl tröskeln. Lumpiaproffsen. Lumpiaproffsen. Alltså vårrullar. Jag, fru. Vårrullar. Tack. Vi har nya glas så att de kan jag ta. Tack ska du ha. Tack. Då tar vi större glas. Du kan spara den här. Har du mer? Lyfter fram. Ska vi byta? De är inte varma. Men här finns 2 plattor. De ska vi pröva mot. Gunnar testar dem på min. Jag testade dem förra gången. Då bara utmärkta. Vi ska leva i 100 år. Jag ska försöka. Ja. Välkomna. Det här är bara en liten början. Hurra! Resten kommer sen. Resten kommer sen. Ja, Karin. Tack. Och ni ska budskapet nådde dig. Det var Kan du gå till? Nej, men jag tänkte att då kommer de som vill, va? Smör, bröd, ost. Vi får väl ringa som faktiskt när vi kommer till Stockholm. Vi kan bo hos oss. Vi är systrar i Stockholm. Ja.
Jag har 3 systrar. Hej nu, du får ta åt lite mera. Jag har inte gjort det, jag bara rullat. Du har bara rullat Men vad rullar man av när det kan inte vara så lätt. Nej, men det har de köpt. Panelkakan har jag också gjort 1000 gånger tror jag. Jaha, din panelkaka. Eller också Lia. Nej, det är Ica-Kuriren. Det är Ica-Kuriren. Det är dödssynd den här familjen. Glömma den så. Vi springer efter om inte annat. Det är en... Filmar du i vägen? Du får göra allt vad du vill, ser du. Vi tycker de är effektiva och bra. Vi ska spela sen. Och sen har de lite här bakom dörren. Jag kan gå runt sen. När man står där och på 50-årsdagen. 30 golvet så jag somnar. Det är de första som kommer idag. Nej, full rulle. Full rulle. Men det har kommit och en del har gått. Vad har ni för aggremanger här? Ska jag ställa Kristina? Nu är du klar med kameran. Nej, jag tänker inte. Hittar ni i garagen? Jag har säkert under bilen. Vi har inte känt varandra så många år. Jag tycker vi har kommit varandra ganska nära i alla fall. Hemskt mycket grattis, Helga. Tack Margareta, det var ett fint tal. Långt och fint. Tack för det. Och sen kommer den som håller lite längre. Ja, man känner sig som... Nej, jag hittade en dikt. Jag tyckte jag passade bra på dig, Helga. Så jag skrev av den och gjorde om den lite grann. Men okej. Åh Helga, matt jag blev av rena tanken. På tal, vad ska det bli av detta? Det vet i fanken. Men visst vill jag nu på något sätt författa ifrån oss till dig och tjej som vi uppskattar. Vi vill och dig 3 gåvor ge. Vad kan det bli? Det får du se. Att köpa bok på Lundeku var Lena villig. Förslaget föll, den var för billig. Tanklöst själv jag sa, och ärmen kavla. Skulle det inte sitta bra med en äkta tavla? Så plötsligt, någonstans neråt myntet damp. Ett bra förslag, en korg för svamp. Tid för riska, sopp och kantareller. Lille Karl Johan, inte den dum den är heller. Så tyst det blev ut i en kvart. Det mesta såg oss ut i svart. Så plötsligt hördes myntet åter dimpa. Och vips, stick och köp en limpa. Nej, vad är det nu det heter? Vi bestämde oss för 2 baguetter. Men alla goda ting är 3, vi nog förstå. Jag vet, sa någon, vi köper rött ifrån Bordeaux, eller så. Och detta ger vi mogna damen, van att göra tavlor inom ramen. Och så med sång och hör vi Helga hylla och önskar dig till sist en härlig fylla. Jag må Sen tar på dem också. Jag vill inte tvätta av mig.
Det är bra. Du menar så då får vi inte stöd från regeringen och det märker man ju inte alla dagar. De finns i gruppen tycker Siinä on, nämä kirjailijan käisit jopa Elvi Raamatulla Williamissa. Paljakossa, aga Mäki ja Lepik ja nemad sõitsid. Ja siis on Helga kolleeg. Nu kan ni titta här. Det här håller. Vi vill inte vara med på bild. Ja, men det här är en order på. En order. Ska du njuta av det här? Det är både, ja, hela dagen. En har kameran. Matilda. Nej, så är den andra. Jag ser någonsin. Aha. Thank you.
Kes meistä täällä tollakin? Släkten börjar komma. Han har vuxit. Så var den förra året. Jag ska få ett syskon tydligen. Början av november. Jaha, trevligt. Hoppas det blir picka då. Det är väl bra om det är typ om den är frisk. Det var roligt med Linne på Ja, om det hade inte blivit ni som den här. Nej. Vad är pappa idag då? Han får inte komma ifrån. Han hämtar... Svenska låtar. Ja, precis. Jag vet inte vad jag också lämnar. Muutenkin mistä aina voi. Chaplin i film. Han tänker inte Chaplin i film.